Jag har ju en tid nu varit inne på att jag skulle göra en side-scroller, ett shoot-em-up-spel. Man spelar ett rymdskepp som i princip åker genom olika banor och skjuter ner främmande rymdskepp. När jag har kommit nu en bit på väg så kan jag konstatera att min vana trogen så tänker jag lägga ner det här projektet. Men jag vill visa en ganska rolig detalj kring det här projektet. Det här som vi ser nu, det är alltså baserat på ett grafikbibliotek som använder OpenGL som Erik Sandberg har utvecklat. Och det speciella med det här biblioteket är att det renderar alltså lågupplöst grafik med OpenGL, 320x200 pixlar. Och det är ju tämligen vagt för de flesta spel, men det jag ville komma åt det var ju att göra ett retrospel typ. Sen så för själva programmeringen så jag har inte ritat egen grafik utan jag snodde helt enkelt en sprite ifrån internets på ett rymdskepp. Det som jag tycker är roligt det här det är att jag kan alltså åka uppåt och få skeppet att vända sig så att man ser magen så att säga på det här skeppet då. Och när jag åker neråt så visar han ryggen. Och det betyder att jag måste ju dels ha en pekare som håller reda på var någonstans det här rymdskeppet befinner sig i sin nuvarande animation. Och jag måste dessutom ha en animationspekare som håller reda på vilken animation som spelas upp just nu. För från stillastående till att åka uppåt, ja det är ju bara att börja spela uppåt animationen samtidigt då som man flyttar skeppets y-position. Men skulle det vara så att jag är på väg ner och svänger upp, sådär, då måste ju programmet hålla reda på var någonstans jag befinner mig i animationen. Spela den baklänges först innan den börjar spela nästa animation. Så det kommer förmodligen inte att bli någonting mer utav den här, men jag vill ändå slå ett slag för Erik Sandbergs grafikbibliotek, för den som precis som jag kanske är intresserad av retrospel bör ju så att säga kolla upp den här. Och jag hämtade Eriks bibliotek från Nuget och länkar det har ni nedan.